Okej. Här. Idag tänkte jag så här att vi skulle ta och lära oss en västerdalspolska. Den kommer ifrån en liten by som heter Nås. Och när vi spelar den här spelades mycket på 90-talet. Eller, ja det vet jag inte, men jag var som mest aktiv och jag spelar den här ganska ofta då. Av någon anledning så kallar vi den här för Raga från Nås. Fråga mig inte varför. Men det är ju så med låtar, de får ju lite konstiga namn. Va? Det är Välling och Sill, det är Farsans låt, det är Raga från Nås. Sådär. Den går i D-dur, jag spelar den en vända. Plockar vi ner den i små delar och så plockar vi ihop den igen. För västerdalslåtar, det är det här korta uppstråket alldeles före ettan i takten. En, två, tre, och en, två, tre, och en, två, tre.
överdriver jag. Det var första reprisen. Andra. Inte lika mycket där kanske, men det är den som kallas raga. Det är den som låter indisk. Okej. Hur går vi vidare nu? Ska vi ta en andra stämma också? Ja, det gör vi. En andra stämma till den här låten skulle då bli så här då ungefär. Sakta. Första stämman ett varv och andra stämman två varv. För då kan du säga så här. Ah, okej, bara så ni vet. Jag går på andra stämma. Andra varvet.
Då kan du imponera på ett spelmanslag, till exempel. Nu ska vi se. Jag spelar andra stämma först, ja. Och sen första, första. Mm. Vi ses när vi råkas, brukar jag säga. Okej, tack för idag.